vänner. Var vi här igen vid Stångtjärn. Och det var dags för avsnitt 6 i min serie Mitt liv med sliv. Idag kommer vi prata om operationen och sjukhusvistelsen. Och vad som hände, hur det kändes, vad de gör och så vidare. För min del så bor jag ungefär 10 mil från Mora där operationen ska vara. Jag bor ensam så jag hade ingen som kunde skjutsa mig dit. Och man var överviktig så man kunde ju knappast gå inifrån Mora ut till sjukhuset. Jag hade absolut inte råd att ta taxi eller sjuktransport eller något sånt. Så jag lyckades hitta en buss som gick direkt ifrån Falun via sjukhuset i Mora som jag kunde ta. Jag behövde inte byta tåg och vissa alternativ behöver man byta 3, 4, 5 gånger. En nackdel var ju att man fick åka extremt tidigt på morgonen och jag fick sitta och vänta en timme på sjukhuset innan jag skulle vara där. Så det var lite stressande. Men jag tog mitt pick och pack, satt mig i bussen och åkte upp. Gick smärtfritt. Fast jag aldrig hade åkt buss där så var det lätt att hitta var man skulle gå av och så. Kom in i sjukhuset, det var öppet. Satt och väntade nära en timme och bara gludda. Man fick ju inte äta någonting ett dygn innan heller så jag började bli riktigt hungrig och törstig. Men det gick bra. Kom upp till avdelningen. De skrev in mig. Och jag fick vänta. Och vänta. Och vänta. Jag trodde operationen skulle vara direkt på morgonen men det var den inte. Efter ett tag så kom det in en och frågade om operationen vi skulle göra och började prata. Så. Alltså, men läkaren sa att jag skulle göra en gastrexliv. Hon sa nej, det stämmer inte. Läkarna skrev upp att du ska vara med i BEST-studien. Ja, det sa hon att jag skulle vara med i den här BEST-studien så ni kan följa med och få statistik. Ja, men när man är med i BEST-studien då får man inte välja vilken operation man ska göra. Då, när du kommer in på operationsbordet och läkaren står redo att operera, då drar han typ en lapp. Antingen bypass eller slev. Ingen vet det förrän då. Och jag fick ju riktig panik. Jag hade ju läst på om gastrexliv, jag hade förberett mig, jag hade tagit reda på allting som fanns om slev. Och bypass är säkert en jättebra operation och hade gått jättebra för mig. Men jag var så 100 inställd på slev. Och jag var 100 på att läkaren hade sagt till mig att det skulle bli slev. Nu när jag tänker tillbaka på det så har de nog mer om att slev är den som ska passa bäst för dig. Men de sa nog inte att det var den jag skulle få. Men i mina öron passar den bäst för mig, det är den jag ska ha. Så ja, där låg jag med rå panik och hon, om det var sjuksköterska eller läkare, jag kommer inte ihåg. Jag tror det var sjuksköterska, hon blev väldigt stressad så hon blev lite småsur och lite smågrinig. Ja, det blev struligt helt enkelt. Och så sprang hon ut och in och kom någon läkare och så här. Och till slut sa han, men då kan du inte vara med i studien om du vill ha en slev. Nej, skit i studien, så jag ska ha en slev. Jag bryr mig inte ett dugg. Studien ger mig ingenting. Den ger ju bara er. Ja, men då kör vi eventuellt slev, sa de. Vi måste prata med kirurgen, han kommer. Okej. Så vänta igen. Vänta. Narkosläkaren kom och pratade om narkosen som vanligt och jag berättade att jag reagerar normalt sett jättedåligt på uppvaknad från narkos, men själva narkosen är aldrig problem. Jag opererade mig många gånger innan. Jag opererade blindtarmen, jag opererade krossade kinden, jag opererade lungan och en hel del. Ja, men det är inget problem.
Och sen kom kirurgen in och sa att ja, men vi gör en sleeve. Eventuellt om förutsättningarna inte är rätt för det när vi öppnar upp det, får vi göra en bypass. Ja, vadå? Kan förutsättningarna vara fel helt plötsligt? Ja, det var någonting med magmunnen. Hur den var, om man hade sår på den och sånt, så fick man inte göra sleeve. Så okej, självklart säger kirurgen att han gör det som är säkrast och bäst för mig. Försök med sleeve, går det inte att göra bypass. Och på något sätt så blev det ett lugn när jag var med där. Kirurgen, fast han var stressad, så lyssnade han på mig. Han var tydlig, han var rak med information. Otroligt förtroendeingivande kirurg hade han. Och det har jag lärt mig att det kan vara en bristvara. Kirurgerna är oftast mindre bra på att ta människor och mer bra på att göra människokroppen. Till slut var min tid. De tog sängen. Normalt så brukar man få ligga ner och sen rulla de in en. Men jag var helt vaken. De rullade in mig. Jag låg i en korridor där. Satt i en korridor. Väntade i en korridor. Folk sprang överallt. Det var som att de inte var redo för mig. Det tog ett antal minuter innan någon kom och pratade med mig överhuvudtaget. Man ligger där halvnaken. Och det springer folk överallt. Det var inte direkt förtroendeingivande kan jag säga. Och sen kom det en jättebra, jag kommer inte ihåg vem det var, om det var narkossköterskan eller det var en sköterska i alla fall. Och började prata med mig och lugna ner mig, berätta vad som hände, varför jag låg där, vad de väntade på. Ja, hon var helt underbar helt enkelt. Det var en riktig klippa. Och till slut rullade de in med operationssalen. Jag var ännu helt vaken. Jag har aldrig varit innan. Innan får jag alltid bedövning innan jag rullar in, så jag är helt groggy när jag väl är inne i salen, så jag inte minns någonting av det. Och där låg jag och tittade på dem när de höll på, förberedda. Ja, kändes som en evighet. Till slut så blev det, ja men du får ett lugnande först. Har du varit med om det förut? Ja, så som alltid är med en operation. Ja, men det är inget problem. Jag är mig lugnande, så lugna ner mig. Och sen söv de mig med masken. Och vi försvinner mig direkt. Om man nu är helt borta. Sen vaknade jag upp på vaknet. Jag vet inte vad det kan ha varit. Operationen tar en timme eller 2. Så kanske 3-4 timmar senare. Av att en sköterska skriker och gapar. Vakna, vakna! Och riktigt otrevlig i rösten. Och jag hade ju informerat om att jag har jättesvårt att vakna och jag reagerade dåligt efter. Han gapade och skrek och du måste andas och vakna och skakade på mig. Det var nästan som han slog på mig. Och jag vaknade till mig, försvann jag bort i somningen och tillbaka. Ja, riktigt dåligt erfarenhet. Det var enda personen på det sjukhuset som jag fick riktigt dålig erfarenhet av. Alla andra arbetade upp sig, så i slutändan var jag supernöjd med all personal. Från städerskor till matpersonal, till undersköterskor, till läkare. Alla var jag jättenöjd med, utom den här. Han var riktigt jävla otrevlig. När jag vaknade upp så stod han och pratade över ansiktet till en annan i personalen. Ganska grovt. Och det här var precis, vad var det, slutet av februari, början av mars. Precis när covid hade börjat komma. Och han skulle absolut inte jobba om den där sjukdomen kom till Sverige. Och för fan, han tänkte inte utsätta sig för risker om det fanns här. Så då ska han sjukskriva sig. Och han var inte här för att riskera sitt liv. Han var här för, ja det sa han aldrig. Men ja, där låg jag. Nej, jag vill inte. Riktig idiot var han. Ingen som helst kännedom om hur man pratar med folk eller runt folk.
hans chefer borde ta ett rejält samtal. Men låt glöm det. Efter det så åker man in till sitt rum igen. Hade ett eget rum. Riktigt trevligt. Och där började de direkt. Eller inte direkt, men väldigt snart att... Jag kommer inte ihåg hur lång tid det var efter, men så fort en viss tid har gått så måste du börja dricka och få i dig vätska. För du kan inte bara ha dropp. Så de är på det hela tiden. Drick mer, drick mer, drick mer, drick det här. De mäter allting du dricker. Och vissa av oss som låg där hade jättelätt att dricka. De kunde få i sig en deciliter åt gången utan problem. Jag kunde få i mig tesked. Man fick en tesked att dricka vatten med. Och jag som sagt var ett jätteproblem att få i mig någonting. Man fick någon soppor man skulle få i sig energi. Jag var inte i närheten av deras minimumkrav hur mycket man skulle dricka första dagen. Så de behåller mig en natt till. Normalt åker du hem efter en natt. Men jag fick vara en natt till. Och det är ytterst sällan du får vara längre än det. Men den dagen så kom jag inte heller upp till målen. Jag hade inte speciellt ont eller så. Jag kunde bara inte få i mig. Det tog tvärstopp. Och ja, när du hade fått i det du trodde, då kom de in och sa, ja men nu har det gått 2 timmar till. Nu ska du ha fått i dig 2 deciliter till. Och man bara suck. Men jag kommer inte ihåg vad klockan var. Vips så ville de ha hem i alla fall. Jag hade inte nått upp målen, men vips var det heller inte viktigt. Antar att de hade folk som väntade på mitt rum. Så jag var bara, nu får du åka hem. Då får jag, men kan vi inte vänta 2,5-3 timmar eller vad det var. Till nästa buss går och jag kan få åka hem när den går. Och lite mummel och ja, de gick med på det i alla fall. Och jag kan inte säga att det var superkul att gå ut till bussen och sitta i den 1,5 timme och åka hem när man mådde riktigt dåligt och inte kunde få i sig dricka. Men jag tror hon var undersköterska, var riktigt snäll och skickade med mig en kaffekopp med soppa så jag kunde ha på bussen och försöka dricka på vägen hem. Så själva resan gick väl okej. Bussresan hem. Och sen hoppade man av bussen. Och då gick det upp att jag hade ju 600 meter till lägenheten från busshållplatsen. Och normalt sett är det väl inget problem. Det kunde jag gå innan operationen. Men nu efter operationen kändes det som omöjligt. Det här var mitt i vintern. Mars, snö, grus. Man hade väskor med kläder. Nyopererad. Det var ingen höjdare. Har ni möjligheten få någon att hämta er och köra hem er. Men jag gick de där 600 meterna. Det tog väl en timme eller någonting. Men jag kom hem. Och sen kom jag på att jag bor längst upp utan hiss. Men det var bara att ta den tid det tog. Sen kommer man hem till en helt ensam lägenhet, helt själv. Det var heller ingen höjdare. Ingen direkt mat hemma. Och det jag hade hemma, det kommer jag berätta om i nästa avsnitt, kunde jag inte äta. Så har ni möjlighet att bo hos en kompis eller att en kompis kommer och bor hos er första natten, så är det ganska bra. Kanske andra också. För vissa går det jättebra, men för mig var det tungt. I nästa avsnitt kommer jag prata om första 4 veckorna efter operation. Resan till att äta mat igen. Jag hoppas att vi ses då. Har ni några frågor
Skriv dem i kommentarerna så försöker jag svara när jag har tid.